Och håller på just nu med träningsprogram, kampsport för gravida. Vi åker lite runt till lite olika ställen i Sverige för att få inspiration samt professionell rådgivning som vi kallar det för. Och denna professionella rådgivare idag är Hanna Jorlöf. Hej. Som är barnmorska. Och så är du även yogainstruktör. Mm. Berätta lite om dig själv och yoga. Ja. Jag är mediyogainstruktör och jag har väl inte varit instruktör så länge, utan jag blev färdig nu i januari. Mm. Och yogan har väl egentligen inte funnits så länge i mitt liv heller, utan det är väl 2 år tillbaka eller något sånt där som jag började med yoga. Mm. Men det som jag har inriktat på är mediyoga, en medicinsk. Mm. Yoga då. Sen har jag, den är en grund då, med yoga, en bas kan man säga där. Och så har jag gått vidare med gravidyogan då. Mm. Och det är passande då eftersom du är barn. Ja, och det var det jag kände, att det finns ju jättemycket gravidyoga. Men att det är bra att ha en tyngd som barnmorska, för att det är mycket annat kring graviditeten och många oroliga så under graviditeten. Så då är det bra att ha det inne också då, känner jag. Det gör det verkligen. Sen tänkte jag ställa lite frågor egentligen kring att du är ju barnmorska. Egentligen därför... Ja, det är där jag kanske mest kommer in. Sen var yogan en bonus. Du kommer ju vara en av de här professionella rådgivarna. Ja. Och yogan var en jättebonus eftersom vi ska även ha det i våra träningsprogram sen. Avslappningsövning för gravida just. Jag tänkte det här rädslan som finns hos alla kvinnor som är gravida, även hos mig, det är ju missfall. Hur, och man får höra fortfarande de här gamla myterna om att man inte ska träna, man ska ta det lugnt, kanske gå på promenad istället för ett träningspass, och nästan till att vissa får hjärtstillestånd när jag säger att jag fortfarande tränar kampsport. Ja. Mycket är ju som du säger myter. Mm. Har man tränat och tränar alltså, och blir gravid, så fortsätter man att träna som man har gjort det. Sen är det ju så alltid att ju längre fram i graviditeten man kommer, man kanske får ändra lite på träningen. Ja. Men man kan alltid träna. Och det är bra att träna under graviditeten. Är det, gäller det även ridning? Och... ja, det är ju många som rider hela graviditeten. Mm. Men det är ju det att man, det finns ju alltid risker med saker och ting. Rider, du kan bli avslängd av en häst. Men där får du ta själv ansvaret till att nej, nu vågar jag inte längre. Eller nu passar det inte. Så det är inte jag som barnmorska sen säger att nej, nu ska du inte rida för att du skulle kunna trilla av. Det kan vara att du inte gör det heller. Mm. Men sen kan det vara att man blir mer orolig och att hästen till exempel så känner av det. Men jag menar det får man alltid ta lite så. Jag känner att ändå inom kampsporten så är det väldigt mycket, du måste ju lita på dig själv först och främst och ha kontroll över din kropp. Ja. Men sen så det som är tryggt är att du litar inte på ett djur eller att en boll skulle komma flygande. Nej. Men det är din träningspartner. Ja. Och ofta så är det lättare att kommunicera med en människa eller med ett djur eller barn. Ja. Så där, jag känner mig tryggare än om jag skulle kanske åkt skridskor eller spelat någon teamlagsport. Så för mig skulle jag bli räddare om jag skulle köra basket nu. Ja, men det är klart, och det är ju för att det tränar inte du. Nej, och där är du osäker på dig själv. Ja.
Så det är klart, så är det alltid. Så det är viktigt att vara säker. Jo, men det är klart, det är alltid bra att veta vad man har för inställning själv och att man känner sin kropp i den utövningen man gör. Mm. Det är därför du inte ska börja med någonting nytt under graviditeten. Nej, och självklart kommer vi inte... Simning är ju någonting som visst det skulle du kunna börja med. Ja. Men, eller gravidyoga. Ja. Ja. Men inte någon fysiskt liksom börja springa bara för att du börjar gräva i det. Det kanske inte är så lämpligt, men jag menar det är inget farligt att man säger så, men din kropp kommer nog säga ifrån. Ja. Spärringen kommer utebli helt och hållet i gravidkampsporten. Ah, okay. Ah. Och det är ju för att man kan ibland tappa kontrollen och det pumpas adrenalin och man kanske råkar lägga den sparken högre upp. Så att även om personer som har tränat kampsport och har mycket kontroll över sig själva kan ju faktiskt tappa det. Visst kan man göra det. Och det kan ju vara bara att jag tappade många gånger när blodsocker nivån sjunker, känner jag. Wow. Ja. Mm. Ja, men det är bra. Ja, men det är bra att veta. Mm. Men du har även fått lite tillgång till material som jag skickat till dig. Mm. Där det är de här sparringsövningarna som man gör då. Mm. Så du tränas fortfarande för sen när du ska sparra sen. Ja, men mycket under kontroll då. Mm. Men vi kan faktiskt börja med den utvärderingen. Det jag har gjort är att jag har klippt ihop lite kampsportsövningar. De har skickat till Hanna för att hon ska titta på dem. Vad hon tycker om dem. Vad man bör göra och vad man bör inte göra. Är det ajabaja på någon övning? Jag har även med... stå på händer, göra lite volter och kullerbyttor och sådana där grejer. Uppvärmning BJJ då. Och här då, så den här övningen... Jag tänkte väldigt så här stressat upplevningarna. Det är ju det. Är det för att du tänker på att pulsen är för högt? Nej, jag tänker mest att det blir stresspåslag, tänker jag. Mm. Tänker jag. Att det skulle vara negativt då för mamman och barnet. Men om man är van med de här övningarna? Ja, då kanske det är okej. Då är det okej. Okej. Ja. Men jag tänker, där får man nog också se lite att det kanske upplevs att man under den perioden i graviditeten att det blir för stressat att göra detta. Ah. Det är kanske mer så jag tänker. Okej. Okay. Mm. Men annars sen det... att det är hopp och sådär. Hopp är inte så. Det är med just när man hoppar ut så blir det en belastning på bäckenbotten. I början kanske inte är så farligt, men just när man har en större mage att det blir en mer belastning, att man kanske får i lite läckage. Mm. Så man sen kan få lite senare ingenting. Urinläckage? Ja, ah, ah. Okay. Att man just att det kan vara svårare att hoppa ut så. Ja. Yeah. Och sen foglossning så ska man kanske inte hoppa så. Okej. Okay. Så om man skulle ha haft foglossning vid den här övningen, då skulle man kanske inte göra den alls? Nej, då kanske man bara ska hoppa på samma ställe eller om det finns något annan övning man kan göra istället. Ja, okej. Sen så går vi till den här övningen. Helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Ja. Bra, ska jag säga. Och det är samma också, fast man lyfter upp benet här egentligen. Inget konstigt. Bra. Som du märker, hade det varit yogan så är det en helt annan tempo. Det är det. Men här är det lite snabbare. Men man kanske kan hitta en balansgång. Ja. Och det tror jag man får känna in själv också som gravid, tror jag. Det är det som är det viktiga. Jag kör ju mitt eget tempo. Ja. Det är ingen som kommer och skäller på mig om jag kör min. Nej, det är klart. Det förstår jag. Axelrullning används väldigt mycket i BJJ och MMA. Det är inte det samma konstigt. Sen har vi något som heter räkan. Också används väldigt mycket av BJJ och av folk som judo och jutsu. Mm. Här är en övning. Mag. Ja, precis. Det är en magövning ju. Ja. Vilket då kan bli svårare ju gravidare du blir då. Ja. Och just att ska man göra magövningar när magen ska ut så jobbar du emot magen där. Så det
Alltså det är inget farligt om man säger så, men du jobbar ju emot att eller liksom magen ska spänna ut. Mm. Och så jobbar du med liksom magmuskulaturen, men det är inget farligt om man säger så. Okej. Så räkan är lite sådär. Ja, men det är ingen fara nej, att göra. Nej, ingen fara. Nej. För det är en väldigt, väldigt vanlig övning, en uppvärmningsövning inom kampsporten, speciellt. En väldigt svårare, viktig fråga. Mm. Ska man träna när man har foglossning? Ska man undvika? Eller? Där är det väl lite olika. Om man säger, man kan väl träna men man får anpassa sin träning. Det är just det här ytterlägena som blir jobbigare, att man känner av dem. Ja. Så att man då kanske inte ska vara ytterlägena på det sättet. Utan att man då får hitta en annan form. Mm. Skulle jag säga. Men det är inte farligt att träna när man har foglossning? Alltså det är inte farligt egentligen så. Det är ju att man får känna efter hur, efter ett pass till exempel, hur är min foglossning? Blir det värre? Då kanske man får gå tillbaka och då kanske jag inte ska göra de här övningarna. Okay. Mm. Utan då får jag hitta en annan sorts övning. Mm. Men i sig är det ju inte. Det är ju det att foglossningarna, har man väldigt lätt foglossning så är det väl bra att träna, men har du svår foglossning, att du har svårt att gå, att du kanske får använda en krycka, då kanske det är mindre lämpligt att göra allt för mycket träning. För att viss foglossning kan du ha besvär även efter förlossningen, att sitta kvar då, och då är det inte så bra. Så har vi lite rullning sittandes. Vad är det med? Den är ju väldigt långsam rörelse, så den ser inget konstigt ut. Tyngd mot kroppen, ja. Mot magen, kan det vara någon? Alltså det är inget farligt, det är ju mest att det blir obehagligt, och, kan jag tänka mig. Och att du inte kan utföra rörelsen på rätt sätt kanske, för att magen är i vägen. Ja, men då kanske man kan undvika den övningen helt om man inte kan göra den på grund av att man har jättestor mage. Men man klämmer inte bebisen på något sätt? Nej. Fostervattnet ligger där, så att det är inget bra. Så här, stå på händer och kullerbytta samtidigt. Mm. Det är ju en ganska snabb, och den övningen kan ni ju. Där är väl kanske att man, i och med att kroppshållningen blir en annan, att man har man inte gjort en i början av graviditeten och sen gör en i vecka 30, då kanske det blir en helt. Eller då blir det nog kanske då vet konstigt. Man inte var man ska lägga belastningen. Nej. Var balansen ligger liksom. Så om man skulle vara en gymnast nu och gravid. Ja. Och har gjort det här jättemånga gånger, så går det bra. Ja, tycker jag. Påverka kommer den säkert bli av vissa av de här övningarna. Mm. Och där får man ju då känna efter att är det sammandragen då, att magen blir hård eller krampar sig och det inte släpper när du vilar, då är det kanske olämpliga övningar man gör. Okay. Så det är lite det man får känna efter då. Jag förstår. Jättebra tips du ger här. Så gör man en mjuk rörelse, just att det inte blir liksom ett sånt fall. Ja. Så det är den här man ska undvika? Ja, men det är den undvika. Som man ska undvika, men faller man liksom mjukt. Och nu går vi lite till thai-kombinationer. Så här ser du att man får ju lita på, om jag är den som håller mittsarna till exempel och är gravid, så får jag lita väldigt mycket på min partner. Mm. Ja, det är det. Och, ja. Vi har ju kollat nu på sparringsövningarna. Men om vi tar samma ungefär övningar, fast vi gör det på en boxningssäck. Mm. Är det bättre? Det är ju bättre i och med att du inte har en människa som kan slå dig. Det är ju bättre, men det är alltid det där just ytterlägena, foglossning. Men annars man är inte. Måste lyssna på sin kropp väldigt absolut. Mycket. Sen har vi, när du tittar på Kalin här då. Kali Sikaran, det är en filippinsk kampsport där många tillhyggen kommer. Det är mycket, mycket kniv. Okay. I kampsporten. Ja. Och det är självförsvarsbaserat. Vi ska även ha självförsvar med i våra träningsprogram.
sen har jag en sista fråga. Mm. Och det är då om man skulle köra de här sparringsövningarna och jag gör en pushkick. Och den som får pushkicken inte flyttar på sig och är gravid och man får sparken rätt i magen. Mm. Vad ska jag göra då? Det kan ju vara allvarligt, absolut. Det du ska göra, det är ju först att känna efter liksom hur det känns. Troligtvis så kommer du säkert få sammandragningar. Och där får man ju se vart sammandragningen tar vägen om de fortsätter. Sen ska man ju alltid känna efter om barnet rör sig och rör sig, så får man ju försöka väcka det. Och känner man sig orolig på något sätt så får man ta sig in till förlossningen i så fall. Så får man kolla av barnet och lyssna på fosterljuden eller köra en sån här CTG-kulva i så fall. Och om man är tidig och har inte riktigt börjat känna att barnet rör sig, ska man ändå kanske kontakta sin barn? Kan man göra, absolut. Då kan man ändå, beroende på hur tidigt du är, kan man ändå lyssna av fosterljuden i så fall. Absolut. Bra, det var min sista fråga. Och hoppas på ett fortsatt gott samarbete. Tack för det.